men jag ringde inte för någon stress. Jag bara undrar om ni ska ni käka ute? För jag börjar bli ganska hungrig, så jag vill ju laga någon mat i så fall. Men alltså, då kan jag ju laga till alla. Om ni ska käka här. Det var därför jag ringde och frågade. Ni kanske vill äta ute, då är det ju onödigt att jag står och kör igång med det här. Ja, vad vill vi ha då? Köttfärsen räcker inte nu när jag kommer. Ajvarbiffar, laxpasta. Ajvarbiffar, laxpasta. Kycklingschnitzel hade jag. Något jag hittade online. Jag kör mina kycklingar. Ja, okej. Okay. Vi har massor av ägg och mjöl och sånt. Det ströper jag. Ja, absolut. Men när kommer ni hem? Jag kan nog överleva. Men någon timme eller två är väldigt bra. Ja, två timmar. Okej. Puss. Thank you.
Saturated.